En gymnasieelev mördas av en invandrare när han försöker avbryta en våldtäkt. Men eftersom offret hade fel hudfärg och mördaren tillhör vänsterliberalernas favoritgrupp så blev mediatystnaden omedelbar. Först en vecka efter alternativmedier lyfter vad som har hänt så börjar saker röra på sig. Och då får vi istället läsa om problematiska manifestationer och föräldrarna gör avbön för sonens politiska åsikter när journalister ställer helt fel frågor. När Aftonbladet väl väljer att kommentera händelsen så ligger inte fokusen på gärningsmannen och hans absurda mängd brott under en och samma fest. Istället är det viktigare för journalisterna att reda ut att våldtäkten var en separat händelse. Ja, det hände på samma fest. Men det var inte därför Tommy blev mördad. Det är för att... ja, vi vet inte än. Okej, så den här afrikanen gör sig skyldig till olaga hot, misshandel, våldtäkt, grov våldtäkt på en och samma tjej och mord. Allt på en och samma fest. Men det har inte lika stort nyhetsvärde som att bemöta ryktesspridningen från nationalisterna och förklara hur oproffsiga era konkurrenter är. När Tommys vänner blir intervjuade av alternativmedia ger de en helt annan bild än den som åklagaren ger. Nämligen att Tommy gick emellan när invandraren trakasserade hans tjejkompis. Men åklagaren har inget att säga till det här och när Nyheter idag intervjuar henne pratar de även med en annan advokat som förtydligar att det är en åklagares jobb att tänka så svartvitt som möjligt. Så även om en vanlig människa fattar att Tommy konfronterade en våldtäktsman så kan en åklagare helt enkelt inte tänka på det sättet. Så vi kommer aldrig få veta vad som hände. Det är poängen. Men det viktiga är att vi förstår att Tommy inte försökte stoppa en våldtäkt och att han inte är en hjälte. Utan han blev bara mördad för att invandraren som våldtog 2 gånger den natten kände för att begå ett mord också. På vilket sätt skulle det vara bättre, menar ni? Jag har sett folk klaga på att nationalister försöker kidnappa den här händelsen. Men hur mycket bättre är det att inte säga något överhuvudtaget och sen lägga störst vikt på helt fel saker? Låter inte direkt som mindre partiskhet från etablerad media där. Särskilt när huvudpoängen är att den här invandraren borde ha utvisats för många år sedan när han förgrep sig på en minderårig tjej ihop med andra brott. Men tack vare Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Vänsterpartiet blev det aldrig så. Tack vare den svenska vänstern behåller Sverige 80% av sina importerade våldtäktsmän och då får det såna här konsekvenser. Precis samma berättelse som Wilmas mördare. Även det här mordet hade kunnat undvikas. Och detta är bara 2 exempel på väldigt kort tid. Sånt här har pågått i många år. Så vem som har vilka politiska åsikter borde inte vara mer intressant än att försöka ändra lagstiftningen så att mord och våldtäkter kan undvikas. Hur många gånger har inte SD försökt ändra den här lagstiftningen bara för att stoppas av socialister och liberaler i riksdagen? Moderaterna säger ofta att de vill åstadkomma samma sak, men det är bara för att vinna röster, för sen när de väl har möjligheten så lyfter de inte ett finger. Men det här är alltså massmedias toleransförsvar. Nej, han är ingen hjälte. Han blev bara mördad helt i onödan. Vi kan släppa det där nu, det är inte så viktigt att prata om. Hörde du att Paolo Roberto knullade en hora förresten? Herregud, det förtjänar 200 artiklar. Efter 5 år med en feministisk vänsterregering har Sverige fått 40% fler våldtäkter och det beror i princip helt på er befolkningspolitik. Så det är ganska jävla ihåligt att ni skapade ett stort hatrev mot Paolo Roberto medan ni ignorerar Tommy Lind och konsekvenserna av er egna politik. Och feminister undrar varför de betraktas som ett skämt. Samtidigt som en våldtäktsman begår ett mord är ni upptagna med att skälla på en snuskgubbe. Sen läser jag den här slämmiga skittexten i Aftonbladet där man fastslår, återigen, ingen hjälte, bara ett mordoffer och alternativa medier är oseriösa rasistiska hatsajter för att de publicerar information snabbare än alla andra. Det här är alltså samma tidning som skrev om Paulos horknull så snabbt att inte ens han gå en vecka och fastslog att det rör sig om människohandel utan några bevis. Innan att polisen ens startat förundersökning i saken, så det låter inte direkt som att det gör någon skillnad att vara anknuten till pressetiska systemet. Aftonbladet var så snabba med att hänga ut folk under MeToo att det ledde till ett självmord. Vem fan är ni att snacka om mediaetik? Särskilt när mer än en person på er arbetsplats har anklagats för sexuella övergrepp själva. Trött på tjafset om Paolo Roberto, jag önskar att han var arab eller afrikan så att massmedia skulle glömma skiten efter 2 eller 3 artiklar. De mesta skämten grundas i verkligheten. Jag vill passa på att påpeka att skuggbanning numera är officiell policy som YouTube har gått ut med. Och minst en tredjedel av min följarbas notifieras inte om mina uppladdningar. Men är ni medvetna om att det finns ett flöde specifikt för prenumerationer?
Där får man faktiskt alla uppladdningar och det funkar mycket bättre än hemmaflödet som präglas med skitrekommendationer. Så se till att använda det istället. Bokmärk gärna min hemsida ifall jag skulle råka försvinna helt. Och fyll gärna i inställningarna för alla notifikationer när ni klickar i ringklockan. Det borde funka. Men det kanske inte gör det. Vem vet? I alla fall, det vidrigaste med Paulos horknull är att han var otrogen. Det är det äckligaste som folk borde vara besvikna och upprörda över här. Otrohet är långt mycket mer omoraliskt och förkastligt som handling än sexhandel mellan två vuxna samtyckande parter. Men det är klart att feminister inte tycker så, för feminister tycker att otrohet handlar om kvinnans rätt till sin egen kropp. Till skillnad från er är jag en seriös journalist och min intervju med en sexarbetare är historisk ur ett svenskt medieperspektiv. För ingen har någonsin gjort det här för. Ingen svensk media har gjort en lugn och sansad intervju tidigare, utan hysteri, där man låter personen själv få tala för sig. Svensk media har aldrig klarat av några nyanser i den här frågan, vilket är ett mönster man har sett med invandringspolitiken också. Så till och med jag, som inte jobbar på en flottig redaktion, klarar av att göra ert jobb bättre än vad ni gör. Det är ganska intressant, kan man tycka. Jag menar, jag har inte ens någon multimiljonbudget som vad ni har. Vad går de här pengarna till egentligen? Det är också absurt att prata om mäns våld mot kvinnor när flera studier fastslagit att lika många män säljer sex och ni bryr er inte om det. För det går helt enkelt inte att köra feministsnack på det här ämnet. Om feminister brydde sig om trafficking hade de inte slutat prata om Jeffrey Epstein. Där har man fortfarande inte sett någon djupare utredning och där kan man snacka patriarkatet i sin renaste form. Rika politiker som sysslar med minderårig, genuin människohandel är aningen värre än att Paulo knullar en lyxhora från Polen. Detta sägs alltså vara kvinnan som han har köpt sex av, men då medier vägrar ge någon utförlig information kan vi inte veta något helt säkert och det är en väldigt bekväm tystnad de använder sig av. Låter dem hävda lite vad som helst. Så låt oss vara tydliga här. Om det skulle komma fram eventuellt att detta faktiskt rör sig om människohandel, trafficking och inte bara frivillig prostitution, då är det klart att Paulo förtjänar att fördömas. Men det är ingen som vet det i nuläget. Så det gör det ganska uppenbart att det inte ens gör någon skillnad för er. Ni bara antar, friskt och bekvämt, så drevet mot Paolo Roberto handlar mest om att man vill sätta på Sveriges effektivaste antifeminist lika snabbt som man satte på en dyr blondin. Vad är logiken i den här extrema bojkotten som pågår just nu? Paolo får sparken från TV4, Riks FM, sin egen krog och hans produkter försvinner från butikshyllorna. Varför? En snubbe som inte kan hålla kuken i brallan kan fortfarande vara expert på spaghetti. Ni är så villiga att bojkotta en ångerfull horbock, men inte en invandringspolitik som inte funkar. För att inte tala om att en psykolog som jobbar med att behandla torskar är tydlig med att såna här hatdrev bara gör problemet värre. Radikalfeminism är alltså inte en bra metod för att skapa förändring. Men det är klart ni inte bryr er om äkta förändring. Nu vill sossestaten att frivilligt sex mellan vuxna människor ska ge fängelse som minimum, även för den som lagligt köper sex i ett annat land. Tänk om förnedringsrånen och de rasistiska massvåldtäkterna där icke-muslimska kvinnor betraktas som orena hade fått lika mycket uppmärksamhet som en kändis misstag. Det här är definitionen av en empatistörd regering och det är inte bara för att deras coronastrategi går ut på att döda alla gamlingar genom att neka dem syrgas. Sossens folkförakt har varit för jävla tydligt för jävla länge. Vänsterliberaler har ingen rätt att klaga över extremister när ni skapar dem själva. Var tror ni att allt hat och ilska kommer ifrån egentligen? Norges forskare har gått ut med att det är Sveriges åsiktskorridor och PK-kultur kombinerat med absurt hög invandring som skapar polarisering och radikalisering. Det är lite därför jag länge sagt att PK-kulturen är skadlig för invandrare också, inte bara kvinnor. Det här är det vidrigaste tänkbara sättet att reagera när någon har förlorat sitt liv, men det förklarar verkligen varför media är en av topp 10 yrken för psykopater. Det märks väldigt tydligt i Sverige. Det här är någons barn. Han gick inte ens ut gymnasiet och ni tycker att hjältestatusen är ett större problem än politiken som låter sånt här hända. Det säger så mycket om vänsterns empatistörning att ingen försökt anordna en manifestation förutom Nordfront. Det är ingen som hindrar er från att göra er egna manifestation. Ändå klagar ni bara på alla andras. Den socialdemokratiska landshövdingens reaktion här är helt absurd.
Och det här är samma mediamönster, samma vänstermönster som vi såg med IKEA-morden eller gruppvåldtäkten av den rullstolsbundna kvinnan på Gotland. Ignorera hur er politik skapade problemet så att ni kan protestera mot rasism istället. Ignorera grundproblemet så att ni kan lägga skulden på symptomen. Det här handlar inte om invandring i sig, för de flesta invandrare gör rätt för sig. Men vi lever i ett land där det är normalt att inte göra ID-kontroller och utvisa grovt kriminella. Den sortens ansvarslöshet ni uppvisar här urholkar allt förtroende för invandring som koncept i längden. Så låtsas inte vara förvånade över vart radikalerna kommer ifrån. De brukar nämligen vara offren för er politik. Jag vet inte vad Tommy Lind hade för politiska åsikter exakt. Men om uppgifterna från hans vänner stämmer så står han fortfarande upp för vad som är rätt i handling. Och jag tycker att civilkurage är lite viktigare än att alla ska dela åsikter. Ni vänsterliberaler är inga hjältar bara för att ni lyckas slänga ur er fina klyschor. Åsikter är bara åsikter i slutändan. Det säger inte någonting om någons inneboende karaktär. Det har ni socialister gjort jävligt tydligt för mig när ni kallar mig husblatte och snackar tolerans, samtidigt som ni själva inte ens vågar bo bland invandrare. 4% icke-vita, 4% i ett bostadsområde är allt som krävs innan sossar och liberaler flyttar därifrån. Till och med när någon blir ett mordoffer för att de försökte förhindra en kvinna från att bli traumatiserad för livet, så bryr ni er mer om politik än människan. Jag är så trött på folk som tror att deras ord är viktigare än deras handlingar. Ni är inte den definitiva goda sidan här, och våldtäktsmännen ni skyddar är inte det heller. Vila i frid, Tommy. Vi kommer inte glömma det.